Pippa. Och så andra hållet. Ta med höft här då. Yttre höft. Ja. Och så en gång till igen. Pippa. Ja. Tiden av, höftvinkel. Ja. Tippa med kroppen. Och nu andra hållet. Tippa, tippa, tippa. Kör vi. Höftvinkel, träning deluxe. Mera, mera. Ja. Vad för dig nu då? Sara Kongsholm, Angel. Det har man deluxe på, va? Ja. Sådär. Varsågod, visa. Händerna på ryggen. Deluxe nu. Kroppen utåt och vink med händerna. Knäna. Ja. Nu. Som övning, film 2. Kom igen nu. Noggrann. Mera, mera. Sala Kong som övning, tagning 3. Huvudet utanför ytterskidan. Utanför, utanför. Sala Kong som övning, tagning 4. Längre ut, hör. Ja, längre ut då, längre ut, längre ut. Där ja, bättre. Längre ut då. Mera, mer, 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 mer. Mera, mera, mera. Bra. Sala Kong som övning, tagning 5. Bättre. Bättre. Sala Kong som övning, tagning 6. Nu kör vi, kom igen. Sara Kongsholm, övning, filmtagning 7. Huvud, huvud! Sara Kongsholm, övning, tagning 8. Noggrann med huvud utanför nu då. Ut med huvud, mera, mer, mer, mer! Kong som övning, åk 9, examensåk. Kom igen nu. Mycket vinklar.